till en ny vlogg här på kanalen. Idag är sista vloggen i omgång 1, det är Sverige mot Sydkorea. Klockan är 3:05, matchen är om 55 minuter. Jag ska se det med min pappas kompis, med min farbror och min kusin och pappa hemma hos pappa. Nu är jag hemma hos mamma, jag ska gå och ta buss. Så jag ska fylla på mitt SL-kort. Och så köpa en chips på vägen också, jag tror jag kommer vara typ där 20 i. Men jag har nyss fått sett att det är en ändring i startelvan. Lindelöf på bänken, han kommer missa premiären och det är Jansson som startar. Fan vad nice. Nu har ni också fått sett startelvorna, jag är på väg ner. Jag tänkte ta tunnelbanan till Västra Skogen och sen byta. Men jag tänker dra min tippring redan nu. Jag tippar på 2-1 till Sverige. Sydkoreas mål gör Häng min son. Sveriges två mål gör den där Marcus Berg och Emil Forsberg. Nu är klockan 1:15. Jag är framme i Husby, jag ska bara köpa en påse chips. Sen ska jag dra till pappa. Nu börjar matchen. Efter 60 minuter. Efter 63 minuter blir det straff i Sverige. I Sverige, Andreas Granqvist. Då är matchen slut.